Fick jag den på film? Gött. Jävlar, jag kanske fick dig på film. Kommer jag på. Åh, kolla ut bara. Trimmet där borta. Det är så läckert, så läckert, så läckert. Jaha. De bara flyr. Det är så läckert. Nej. Det är vi de första som har tagit på en betarhorngäran här då. Nej, det har vi gjort innan. På tonfisk? Vilken har gjort det? Nej. Olle har stått och fiskade hårnjär, släppte det helt. Och fick tonfisk? Nej, det fick jag inte. Nej, det är det jag menar. Ja, men det är det jag menar. Thank you.
och en halv här. Fan vad gott! Skitfall jag bara! Den här sjön, fy fan! Släpp! Kolla in! Släpp! Släpp! Bra jobbat Gebban! Fan! Fy fan vad gött! Vilken jävla fisk! Oh, vad stora de är! Vet du vad? Jo! Ja! Herregud! Åh, säkert! Bubbel! Ner i skosulan när du tappar fönsterna. Här var drick. Häll i lite. Känns det här då? Ja, underbart. Det var väl värda tycker jag. Åh, fy fan vad spännande. Nej fan. Vilken match. Åh, fy fan vad härligt. Vi har ju kroppen nu. Ja. High five! Ja, det var bra kör Thomas! Riktigt bra kör! Ja, det var det. Ja, men för helvete! Man får inte köra så mycket, det är så jävla kört! Nej. Det var ju enligt teorin 100% grabbar i det här vädret och allting. Jävligt magiskt! Se den jävla fisken! Hur stor är de inte? Ja, det är så jävla jobbigt när man sitter höger med en gipa. Ja, det är skit. Ja. Men... Tegna genom munnen på dem. Ja. Ett helvete. Det är bara med den där rullen.
fishing amazing. Vilken väntan, vilken fight, vilket jävla äventyr. Kapten, han är helt grym. Patrik. Fy fan! Jävla inte lätt i den här sjön! Total fight.